Ja, då sitter vi här på det rumänska huset, eller Casa Romanesca, och äter traditionell mat på olika sätt och vis. Lyssna på bra musik gör vi väl. Och nu tycker jag att vi låter maten tysta munnen nu. Ja, men alltid. Jag vet att du är medieblyg, men ibland måste man... Men tycker du är så sträv mot lokalbefolkningen? Mm. Här är en mer medietränad man som vi sitter. Jag är mycket nöjd med mitt val. Jag valde husets specialare. Det är snacka om gott och blandat. Och det är suttligt stekt ägg. Och mest nöjd är väl att du fick sprit före maten. Jag fick och fick, det lär jag få pruta för mig. Ja, det vet jag inte än. Sprit är aldrig fel. Men det är inte vad man betalar som betyder något, utan det är smaken. Här är min mamma Lyga och fläsk i alla fall. Mm.